Jävla skitväg. Tja allihopa. Välkomna tillbaka till kanalen. Hoppas det är bra med er. Idag är jag klädd som en fucking gangster. Men vi ska utforska ett ödehus. Och Matti, du fick ju destinationen av någon här. Du har aldrig varit här innan. Nej, jag har inte varit här innan. Och det här stället, det är nog det bästa jag har sett faktiskt. Jag har inte varit på så många ödehus, men det här ser jävligt lovande ut. Kolla hur det ser ut alltså. Ja, men det ser fett ut. Det ser grymt ut. Jag tror det är bra. Alltså det här är mitt ute ingenstans. Vi kanske har kört 3,5 mil på alltså typ så här smala vägar. Så att jag hoppas inte... Hur smala vägar? Så här. Nej, men det var ett helvete att ta sig hit var det. Nästa gång tar vi Simons bil. Absolut. Och vart har du kojackan då? Den fick inte jag ha på mig. Ja. Så den är hemma. Jag vet vad de kallar mig. Vidungen. Du är ju jättebiten alltså. Ja, ska vi gå in eller? Tycker jag. Gör det. Ja. Många är ju rädda att få hem en gast när man har varit på ett sånt här ställe. Men jag önskar att jag får hem ett spöke. Har ni sett, vet ni den där filmen när ett spöke som våldtar en? Scary Movie? Ja, nej, jo. Men det är en annan film. Spöket knullar henne när han ligger bredvid henne i sängen. Jag vet inte, jag tror jag har sett den där scenen. Alltså. Ja, men det är inte Scary Movie, men jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, men den är helt sjuk den filmen. Och jag önskar att det händer mig. Nej, jag skojar bara. Hej lille skurt. Nej men hej! Mattis grabb är också med. Yes. Har du hängt med mycket på spökjakter innan eller? Inte spökjakter, man har följt med mycket på... Ja, det är så grej. Oh. Och du är inte rädd av dig? Nej. Inte ett dugg? Nej. Ja, men det är bra. Men han gillar gräs att äta på. Jag tror du skulle säga något annat. Nej. Är det någon som har med sig tändare? Ja. För jag tänkte att vi ska bränna ner skiten när vi är färdiga. Det ska vi. Det ska vi inte göra. Jag valde sämst kläder att gå med. Kolla här. Du är inte en van urban explorer. Så. Nej, men jag trodde jag att det skulle vara skulle på fest. När vi klippte grejer. Nej, vars. Nu är vi framme i huset i alla fall. Nu ska vi se hur fan det ser öppet ut. Öppet var det. Ja, men det är gött så slapp man bryta sig. Yes, nu är vi in the house. Och hittar du en övervåning? Är det kol i här, eller? Det är mycket säckar som helst. Nu är vi inne i något annat i de här. Det ser ut att vara ett vardagsrum. Ja, så kan det vara. Det är en bevarad gammal möbel. Jag frågade varför man hade mattor så här på vägen för. Det är ju skitfult. Ja, här inne är det också. Men det är ju mode. Det kanske du skulle börja ha. Här verkar vara ett kök då. Här kommer ju slaffa lite om man vill. Nu vill jag lägga dem här riktigt, men... Undrar om vattnet funkar? Ska vi kika? Nej. Vad är det här uppe då? Pennor. Klänypa. Oh shit, det är ju såna här! De här köpte man jämt på kryssningar för. Har du käkat de här? Nej. De är ju skitgoda. Är godis? Ja. Här kommer vi ju kika ut. Där borta står bilen. Nej men Matti, det är ju jävligt sjukt vad bevarat det är alltså. Ja, synd att det var lite rörigt vissa, men jag gillar ju det här rummet alltså. Men det är varmt här inne. Ganska kallt känns det. 13 grader enligt mätaren här. Frukt, godis.
åt man när man var små, liten. Ja, men de var ju sådana där man köpte på kryssningar och grejer. Ja. De var ju som så här mjöllager på, kommer du ihåg? Just det. Ja. Jävla coolt. Här har vi en gammal space. Hur gamla är de då? Fan vad sjukt alltså. Man, förr i tiden slängde man in ved här och väntade på att det skulle bli varmt till man kunde steka någonting. Fattar ni hur sjukt det är? Alltså vad bekväm, alltså hur mycket bekvämligheter vi har idag. Ja, tänk om man skulle leva, börja leva så nu. Ja. Skulle du palla det? Nej. Fan är det här? Det här är samma, det där är också så här. Det här verkar vara lite mer high tech. Det här, ja, det här är el. Men vad fan är det för jävla elsladd då? Jag vet inte. Det här är ju någon... Det är inte från planet jorden i alla fall. Är det här en gammal kyl? Eller vad är det här? Jo! Jag tror det. Skafferi med lite tallrikar. Man ser ju liksom. Ett litet rum här i anslutning till köket. Åh jävlar! Och det här är ett stort skafferi. Här kommer jag se att de har burkat upp lite. Med olika safter, svarta vinbär. Apelsinsaft. Ja, fan vad mycket de har där. Åh, ej, är det Koskenkorva? Ej! Ej! Jag hittar brännvin! Skål! De som har varit här innan, de har förmodligen varit bra. För att oftast när du kommer till ett ödehus eller något ställe som har övergivet, då är det folk som åker dit och så slår de sönder möbler, de slår sönder glasrutor. Alltså de bara vänder till. Jag tycker så här att om man ska åka till ett ställe, då ska man inte slå sönder saker, för då försvinner den där hypen med att kolla på hur stället ser ut. Kollar man på Bona, där jag var förra sommaren. Jag kan länka videon när jag var där i kommentar eller i beskrivningen. Då liksom det var saker överallt, man kunde knappt gå. Och det är inte så roligt att besöka ett sånt ställe längre, bara för att det är så mycket folk som har förstört. Så att här är det jävligt bevarat, som ni så. Jag ska se om man kan öppna dörren till hallen. Ja, men jävlar kunde man. Vad var det för rum här inne? Vad är det här då? Vad fan är det här? Inte ens sticker den. Har blivit en fucking uggla. Ja, jag blev lite besatt av en uggla här inne. Alltså det här. Jag gillar det här rummet. Ja, men här. Här då? Schysst ljusinsläpp och så. Vad fan är det här? Jag känner att... Det? Det var ju någon som gick. Ja! Var inte du? Nej! Det gick någon här! Ja, jag hörde att det var något fotsteg längre in där. Men jag fick en vision samtidigt, så här, jag kände så här, när jag står här inne. Då känner jag liksom... osäkerhet. Jag känner liksom... att här inne var det någon som förlorade oskulden. Med någon som de inte ville ha. Var det spöket då eller? Det var inte ett spöke, utan det var en ung tjej som hittade fel kille. För den här killen, han låtsades vara bra och sen så var han skit liksom. Så att hon ångrar att de idkar samlag i den här sängen. Men hur förklarar du håret i madrassen? Okej, okay. Varför har du två dörrar in? Det brukar vara det. På gamla sådana. De här funkar ju säkert fortfarande i LA. Har du sett den här gamla förbandslådan här inne? Det är säkert, alltså du måste... Den är jävligt gammal. Eldar du, det är ju säkert jänsat i skorstenen. Kolla här. Här har han hittat kompis i den jacken. Tja, vad fan är det här för något? Ja, det är din nya skulptur allt. Det är ganska lika, eller? Ja. Den där tycker du ska ha hemma vid datorn. Alltså. Jag tar inte hemma vid den här. Va? Ja. Är det något kassat? Va? Den här är ju skitgammal. Vad fan, vad... Det är bensin. Men vad sa du? Här har vi liksom någon typ ny madrass som inte ens är öppnad. Det går jävla natta. Det är ingen madrass. Men alltså, om ni fick höra, hur gammal är den här lampan tror ni? 80-talet. 80-talet är det. 80-talet, mm. Ja. Berliner och sånt med. Alltså, mycket sån här gult och skit då. Fan, såna här lampor var jättepopulärt då. Ja, det här. Men det känns ju inte som någon har bott här på jävligt länge alla. Rullgardinen är ju fräsch. Vad är det här? Här har vi plugg. All round plugg. Men de pluggar igen, tror jag. Jag tyckte det var så Molly Mongo. Fan, här kan vi, har vi ju pennor som vi skriver att vi har varit här. Ja. Jag känner,
när jag håller den handsken, då känner jag en känsla av inbrott. Vad hade han för mediciner då? Nu ska vi gå och komma. Plåster. Ja, hade det varit fentanylplåster, då hade det varit. Då var jag. Då... Vad står det? Andningsmask. Jag känner bara att det är jobb. Vad fan är det här? Man bara sätter på en så här. Ja, jag är ju inte där, men... Man bara sätter på en så, eller? Den ser ut att stelna till lite grann. Lite? Och... Sårsalva? Vad fan är det här? Rengör först såret med äkta sårtvättslösning. Stryk sedan ett tunt skikt sårsalva över såret. Det vill man inte ha. Nej. Många piller. Det var inget klassat här. Nej. Jävla land. Riv allt. Där står det. Hej Jacke. Ja. Är det samarbetsfrågan? Ja. Bara, du måste ju ändå ha... Ja, det kom in där. De måste ju ha det här stället som förvaringen då, eftersom de har jävligt mycket kol här till. Ja. Det är någon jaktgrej här borta. Kol, ja. Det brukar man ha till när man bränner. Bränner vad? Hembränt och sånt. Hembränt. Rena är det ju ändå. Jag tror att de... Ja, fast grabbar, det fanns grabbar, inte sånt kol. Ärligt talat, ni håller väl inte på med hembränt? Jag källare eller något. Du håller inte på med hembränt, va? En källare? Nej, det är ingenting som... Bara på helger. Gå upp här. Oh jävlar. Golvet går vika. Oh my god, fuck that. Trampa inte här, alltså. Ja, den här, det här räcket var ju skapligt säkert. Ja, ja. Men hur fan byggde de trappor för då? De var ju inte tänkt att de skulle bli gamla i alla fall. Det här tänkte de inte, men det var de inte på den tiden heller. Nej, på 80-talet. Alltså, håller det här? Ja, ja. Kanske inte för dig då. Du väger mycket då. Vad fan menar du på det? Nej, men här, se, här går ju skorstenen upp. Oh! Det är lugnt. Jag tror det är lugnt, ärligt talat. Ja. Men... Det är wrong turn-fälla. Ja. Men här uppe ser det ut att ha varit ett barnrum. Jo, men fan, här var ju ganska mysigt. Jag kan tänka mig att sängen var här en kall oktobernatt. De eldade lite. Men alltså, det är helt sjukt vad kort det var till tak. Eller lågt det, eller kort. Lågt det var till tak där. Vad fan gör du? Vad fan, jag fastnade i någon jävla... Han fastnade i vlogg-törn för henne. Den här bara... Och sen lät det liksom. Upp i hörnet. Aj! Du sitter ju fast fortfarande. Aj! Vad fan, nu kom den mitt jävla... Jag trodde det var en stor jävla spindel. Ja, jag trodde det var typ en råtta som sprang efter runt den här ben. Råtta bara. Men det lät ju konstigt med. Tim! Simon! Vad fan gör ni långt in i skogen? Nej, de letar svamp. Va? Vilka jävla idioter. Kärleksparet kommer och går. Absolut! Vad fan har ni gjort i skogen? Tim har satt på ditt anal så du har fått sår. Du ser ju hur han går ju. Tim kan inte gå. Han måste bäras på en bår. För att Simon smekte hans innerlår. Okej, ni som tittar, gissa vem som är norrlänning och vem som är pundaren. Vad var det för du till vänster. Har du varit med NMR? Ja, säger vi. Ska vi kolla nästa ställe? Skinny Pete. Vad är Skinny Pete och köpte? Vad duktiga ni var. Öppna munnen. Jag ska se så du inte har smugglat med annat. Ja, vad fan sommar den i ditt öga? Har du en lins i ögat? Nej. Nej, då porslinsöga. Nej, men vi är färdiga med det här stället i alla fall. Det var bevarat, men jag önskar alltså egentligen ska vi vara här när det är mörkare. Ja, då ser vi ingenting. Men får väl ha ficklampa eller något? Ja, vet du vad en lampa är? Men du som har varit på många ställen, 1 av 10.
Fem. Ja, jag har besökt betydligt mycket bättre sen. Ja, det kan jag tänka mig. Alltså jag tycker Ödetorpet vi var i. Det tycker jag ändå var lite läskigt. Ja, men det är ju sjukt läskigt. Ja, men där fick man ändå så här liten obehaglig känsla. Det här var bara som att, alltså, det var som att gå in i min gamla lägenhet. Ja, men där vi var sist var ju ganska nice också. Såg den ut så också? Nej, för fan. Nej. Ja, men det huset vi var i sist var ju också lite intressant. Det trähuset, vet du. Ja. Nu står det någon och kollar ut. Nice. I övervåningen. Ja, du, jag gjorde lite klippbilder och zoomade in i fönstren. Sen när jag kommer redigera där så kommer ju någon tjej, hon kommer göra så här i fönstret. Hon kommer bara, vad tycker du om stället då, Hugo? Bra. Det var bra. Mm. Ja, det är nice, är det. Fan, min syrras barn heter också Hugo. Mm. Döpt efter min gammel farfar. Nej, nu måste vi ta en Göteborgs rapé innan vi avrundar videon. Du repar ju lacken. Varför börjar du prata norska helt plötsligt? Nej, jag sa att du repar lacken. Du repar lacken. Det är inte norska. Det är inte norska. Vad fan snackar du om? Alltså, vad... Du, ta av dig de där brillorna. Det var allt för den här videon. Och glöm inte att trycka tumme upp och prenumerera. Om ni är nya på kanalen. Och stötta Simon. Vi har gjort en insamling till honom. Han har ganska svårt för tillfället. Så hans swishnummer står i beskrivningen. Det där kan du inte ta med i videon. Vi hörs i nästa video. Hej.